Hej Pontus! Hej Emma! En vanlig produkt som inte alltid får så mycket uppmärksamhet är den klassiska kulbussningen. Och en fråga som vi ofta får är om man kan använda endast en kulbussning och momentbelasta den. Nej, tyvärr är det ingen bra idé. Kulbussningen ska man betrakta som ett punktstöd bara. Så man behöver alltid minst 2 stycken på längden och åtminstone 2 på bredden. Minst 3 stycken om du ska få ett bra linjärsystem. Och det beror på att kulbussningen, den har, vi kan se här att det glappar här. Just det. Och så fort man börjar momentbelasta den och försöker köra den så går den väldigt dåligt. För man kantbelastar de 2 yttre kulorna bara, så de är inte gjorda för det helt enkelt. För att de är inte förspända som till exempel skenstyrningar. Och så det blir inte bra. Går det bra så låter det så här. Va? Så de måste alltid användas i system. Okej. Ja, för att ta momentlast då. Just det. En annan fråga som dyker upp då och då, det är om man får snurra bussningen runt axeln. Hur är det med det? Ja, det är ju en klassisk fråga och det är lätt att förstå att frågan ställs eftersom det ser ut som att det går bra. Men det som händer är att kulorna rullar inte där inne när man roterar, utan de gnider mot där. Ja, och då förstör ytorna ganska omgående om det sker under last. Den enda rotation man skulle kunna säga att man kan tillåta, det är på grund av inbyggnadsfel. Så om du har liksom dålig parallellitet så den långsamt rör sig så här medan du kör, det kan man acceptera, men absolut ingen kontinuerlig rotation under belastning. Nej. För det förstör grejerna ganska fort. Just det. Tack så mycket för svaren. Vi hörs snart igen.